5 event på listan. Man är utvilad, har schyssta skor på sig och träffar intressanta människor. Massa bubbel höll jag på med. Och sen så är det fullt ös hela dagen därifrån. Och sen gäller det inte att tappa fart. Snabba taxibilar som tar en emellan. Champagne. Champagne. Varannan vatten. Champagne. Champagne tycker jag. När ska man gå? Ja, det svårt att svara. Man måste vara med fram till små timmarna vissa dagar, men då kan man köra varannan dag. En gammal festprisse som med stor erfarenhet hör ni tala här.